När studenter har lämnat in ett arbete får jag som lärare veta det så snart jag loggar in i Canvas. Ja, det är ju faktiskt också något som jag kan välja att få aviseringar om. Här ser jag att det är 9 studenter som har lämnat in och jag kan klicka här för att komma direkt till bedömningsverktyget. Men jag tänkte att jag tar vägen via kursen för jag vill visa på ett par grejer där också. Så jag går in i kursen. Och här väljer jag nu faktiskt att klicka där det står betyg i menyn istället för att gå direkt till uppgiften. När jag går in här så får jag nämligen en bra överblick över vilka studenter som har lämnat in. Och här ser du att det är olika symboler. Det här betyder att studenten har lämnat in en fil. Och det här betyder att studenten har lämnat in sitt arbete genom att klistra in texten. För jag tillät bägge delar för den här uppgiften just. Dennis har inte lämnat in arbetet alls. Och här uppe i menyn kan jag nu välja att jag vill skicka meddelande. Och här kan jag välja meddela studenter som inte har lämnat in ännu. Eller för all del att lämna in de som inte har fått bedömning ännu. Eller de som har fått ett visst poängvärde. Men det jag är ute efter, det var ju de som inte har lämnat in ännu. Och jag kan skicka det meddelandet här. Och jag kan också komma direkt till bedömningsverktyget här när jag klickar på neråtpilen och så väljer jag Speedgrader. I det här fallet var det ett arbete med kamratrespons och då ser jag inne i arbetet vad studenten har fått för kommentarer från sina medstudenter. Jag kan välja att kommentera direkt i arbetet. Jag väljer floppmarkeringen och klickar där jag vill kommentera och så kan jag skriva en kommentar. Jag bara klickar utanför för att spara den. Eller kan jag välja att markera en del av arbetet och skriva en kommentar till det. Jag har också en kommentarruta här där jag kan skriva en kommentar till studenten eller bifoga en fil med kommentarer eller spela in en kommentar med film eller med ljud. Konstigt nog ska jag klicka på lämna in för att spara min kommentar. Och här allra högst upp så kan jag skriva in bedömningen. Här valde jag U och G som betygsskala. Så jag skriver ett G. Och klickar utanför för att spara det. Sen kan jag klicka på pilen här för att komma vidare till nästa student. På den förra studenten skrev jag ju ett G, men jag tänkte jag ska visa en grej. I den här rutan så kan jag också välja att skriva en etta och klicka utanför rutan. Och då blir det också ett G i och med att jag har kopplat en betygsskala med UG till en uppgift som är värd 1 poäng. Så blir en etta ett G. Och en nolla skulle i så fall bli ett U. Jag kan jobba mig igenom studenterna med de här pilarna eller så kan jag klicka på den här neråtlistan och klicka på den student jag vill gå till. Här uppe finns också lite användbara funktioner. Jag kan välja i vilken ordning jag vill visa studenterna och jag kan också välja att jag vill tysta uppgiften. Om det är så att jag vill kunna bedöma utan att resultaten skickas till studenterna direkt. Så kan det ju vara om man ska bedöma flera uppgifter att man vill hinna bedöma alla innan studenterna får se sin bedömning. I så fall så måste jag komma ihåg att avtysta uppgiften när jag är klar med bedömningen. Om jag klickar här så kommer jag tillbaka till min bedömningsöversikt. Jag ska ta och gå till själva inlämningsuppgiften genom att klicka på rubriken här. För innan jag visar hur det ser ut för en student så skulle jag också vilja göra dig uppmärksam på den här funktionen. Här kan du välja att ladda ner inlämningarna. Och det som i så fall händer det är att du får en zip-fil där alla arbetena finns med. Som du kan ladda hem och skriva kommentarer i arbetena offline. Om du behåller filnamnen exakt som de var så kan du sedan zippa ihop de kommenterade arbetena och ladda upp den filen här. Och då kommer Canvas att skicka rätt kommenterat arbete till rätt student. Men nu ska vi ta och se hur det ser ut för en student. Anna hann ju få sin bedömning och hon ser den direkt när hon kommer in på Canvas.
Om hon vill se en sammanfattning över sina bedömningar så går hon in i kursen och så klickar hon på bedömningsöversikten. Och då ser du att för Anna ser det nu ut så här att hon har ett poäng och så har hon ett G inom parentes. Och om hon klickar här så kan hon se de kommentarer hon har fått. Poängvärdet för en uppgift samspelar alltså med hur bedömningen visas. Och för att det ska bli praktiskt så bör du sätta ett poängvärde som motsvarar de godkända bedömningsstegen i uppgiften. Då kan du skriva in bedömningen antingen som bokstav eller som siffra, precis så som jag visade. Underkänt ska alltid räknas som noll.